Ja, som ni ser så har vi hamnat i en liten prekär situation här. Vi har blivit så att säga inparkerade. Jag påtalar att när vi kom idag så var det absolut inte så här. Nu ser det liksom, det är bilar här framför. Och så är det bilar bakom. Och vi är rätt så inparkerade. Eller vad säger ni? Ja. Kommer ni med på Facebook sen? Ja. Oj, vad jobbigt! Nu var det en snäll bilist som... Ja, nu ser jag, han är ju galen, Stefan. Och en snäll bilist som... Jo, så vi kom ut här tydligen. Ja, ni ser, det verkar som... Ja, vi kollar här på andra sidan också. Det är lugnt där. Det går ju jättebra det här. Stefan, han kör som en gud. En gud, som vi säger i Karlskrona.